Ja, John Petersson heter jag då och jobbar då som projektledare i det här projektet som vi har döpt till Identitet och behörighet i Federation VG, Västra Götaland. Jag har ju varit här hela dagen och lyssnat på er och tänker då göra lite våld på min egen presentation och hoppa över första bilden och hoppa in på den här. Vi utgår ju ofta från individen och medarbetaren. Och vi tar fram processer och rutiner för hur det ska vara. Och så systemstöd till detta. Och det gör vi, vill jag säga, bra. Men vi gör det också många gånger. Så det är inte alltid då när vi kommer till det sista steget med att skapa förutsättningar som jag tycker att vi lyckas. Och därför i den organisationen då jag jobbar i, eller för nu då, gemensam information och tjänstesamordning, så har man anammat detta att vi måste hela tiden skapa rätt förutsättningar. Så det inte blir som för Uffe här i morse då, där man då ska logga in på massa olika sätt och ha massa olika inloggning eller användarnamn och lösenord och så vidare då. Så att vi måste vara överens om hantering och genomförande hela vägen. Vi måste hålla jämn takt. Och vara med hela vägen ut och stödja och erbjuda de lösningarna som vi introducerar. Och jobba med det här att vi är starka tillsammans. När jag gick in i det här projektet då, som projektledare, så var det ju 49 kommuner och en region som vi skulle prata med. Och vi utgick givetvis ifrån stora A. Det är ju så vi beskriver oss då. Ganska heterogena. Vi jobbar på ungefär samma sätt. Det ser ungefär likadant ut. Och vi har tagit fram massa strategier då. Hur framtiden ska se ut. Vi har ju som Skåne i VGR också ett stort projekt med FVM. Som det heter då i VGR. Vad vi vill vara. Men i projektet så kunde vi ganska snart konstatera då att vi har inte ett stort A, även om vi har kanske ett ganska tydligt stort B, utan vi har lite varianter på det här stora A. Sen är vi ju då en minst 50 parter, för vi har ju ett antal 100 privata vårdaktörer med i det här också då. Och var vi verkligen befinner oss, hur vi verkligen jobbar. Så det blir väldigt, väldigt många små A. Och utifrån den punkten så skulle vi då ta oss in i framtiden. Hur ska vi göra detta? Om vi tar Uffes exempel så räknar vi lite grann på det då. Hur vi skulle nå målet med projektet. Och då räknar man att om vi skulle kunna bespara 10 minuter av administrationen för en medarbetare eller en medborgare. Och så räknar vi på antalet användare då för att framtidens vårdinformationsmiljö hade ju snällt försett oss med de här siffrorna. Så blev det inte så jättestora siffror, men det blev väl kanske ändå en halv årsarbetare om året. Och det är klart att det är en del pengar. Och då har vi ändå räknat lågt. Så har vi räknat med 16 000 användare som jobbar med mobilitet. Och det är klart att den här lösningen skulle kunna vara för alla 24 000 användare i kommunerna. Plus då en antal 10 000-tals medarbetare i regionen. Så vi började i projektet med att säga att vi går inte en meter till förrän vi är överens vad vi pratar om. När det gällde identitet och behörighet i federation. Så har vi rätt begrepp? Menar vi samma sak när vi pratar om de här begreppen? Vad är stark autentisering? Vad är tvåfaktors autentisering? Vad är en federation? Alla de här begreppen, det fanns ju ordlistor över det. Det var bara att sätta sig på nätet och gå in på alla de här organisationerna vi har mött här idag och titta på. Men det var inte alltid helt tydligt heller. Så utifrån det här att vi hade, jag vill påstå, nästan 49 eller 50 stycken små A:n, om vi då bortser ifrån de privata som inte har varit så aktiva i det här arbetet. Och kanske ett femtal, tiotal stora A.
Så ensade vi den bilden hyfsat i alla fall och bestämde oss för att det är det här vi pratar om. Och så sa vi, och i detta arbetet då, att vi försöker få en insikt då. Alltså hur tar vi oss nu då till, från lilla A till stora A istället för att titta på stora B. För vi har alla olika förutsättningar. För jag möttes av ganska mycket, kommer vi aldrig att göra, skatteväxling, det här kommer aldrig att bli bra, vi vill inte vara först ut. Det är lika bra att sätta sig och vänta, det kommer någon annan före, nästa vecka så ändrar de på reglerna i alla fall. Men när vi ändå bestämde oss någonstans i det här, att hur ska vi ta oss till där vi tror att vi är, så började det klarna för oss då. Och vi sa också det, att det kanske är så här man ska jobba istället. Att man gör den här insiktsförklaringen, var står vi idag? Och bygger strategierna mot framtiden, mot vad vi vill vara utifrån vad vi verkligen är, istället för att hela tiden förenkla och utgå från vad vi tror att vi är. Den här organisationen som jag jobbar för då, gemensam information och tjänstesamordning, GITS kallas den då. Det är en självständig organisationsneutral funktion. Och som jag sa då, den har VGR och 49 kommuner som omfång då. Men vi pratar mer och mer utav de privata aktörerna också. Och de har en gemensam finansiering. Så man bestämde sig för att starta det här projektet och man finansierade lika ifrån alla parter. Och så har vi nu då dragit igång projektet. Och eftersom vi då visste ungefär vad vi menade när vi pratade om de här sakerna, så kunde vi också då definiera målet med det då. Och målet med projektet då, det är ju att titta på den här mobila förslag på autentiseringsmetoder för personlig och delad mobil enhet. Och så pratar vi om tillitsnivå 3 igen då. För det var hälso- och sjukvårdsdata vi siktade på. Och löser vi det för hälso- och sjukvårdsdata, så kan vi lösa det för annan data. Och det här med delad mobil enhet, det är ju någon sån här mackapär de har hittat på inom kommunen framförallt, tror jag, för de här mobila teamen, där de checkar ut en enhet, en mobiltelefon eller en platta eller någonting. Och så går de ut och jobbar med den i 4-8 timmar och sen så lämnar de tillbaka den. Då kommer nästa person och plockar ut den och så ska ju det här funka då. Och det har ju hittills varit en stor utmaning. Och också då ett beslutsunderlag som det här ska ta fram för ett ställningstagande till styrgruppen då. Och då har man en gemensam grupp, CITIV heter den, som då är både VGR och kommunerna då, som vi ska lämna det här till, som ska ta beslut kring hur man går vidare och bygger det här på riktigt då. Och vilka tjänster man ska sätta upp till att börja med och så vidare. Och sen så sa vi också då som ett mål att vi skulle ha ett tjänstifierat erbjudande. Vi ska hjälpa till. Vi ska vara den parten som kanske pratar med DIGG och pratar med Inera och pratar, så inte 49 parter behöver springa. För Dals-Ed, som är en ganska liten kommun i VGR, har inte riktigt möjligheten att springa runt och prata med det här. De är ganska få som håller på med det här överhuvudtaget. Och de har allt ansvar i kommunen kring IT. Så det här blir ju lite grann en verksamhet de får göra på lediga stunder, och de kommer inte fram då. De är för små. Och de vänder på varenda slant då. Så då sa vi att vi tjänstifierar det här och försöker erbjuda då tjänster och hjälp och stöd i de här processerna. Vi kanske till och med gör arbete åt dem. Vi kanske kan göra arbete för 49 stycken, så gör vi det en gång och så det får man dela på kostnaderna då. I samband med det här så satte jag ett antal principer som jag försökte sälja in i projektet också. Och den första är vi ganska given då, tänk mobilt först, för att vi går ju mer och mer mot att använda mobilitet i verksamhet och det jobben som man gör. Den andra principen kanske är lite svårare. Gjort är bättre än perfekt. Och det vi sa var att om det är någonting som inte funkar eller flyter på, så lämnar vi det bakom oss. Om det är någonting som vi tycker inte håller, så lämnar vi det bakom oss. Projektet fortsätter och ska vi leverera i tid. Och så får vi se vad det blir. Och sen
den sista då, att vi ska inte drunkna i detaljerna, för det finns väldigt mycket detaljer i det här och väldigt olika förståelse för vad det här är för någonting, utan vi vill se till helheten. Och VGR och kommun har lite olika syn på vad helheten är då. Hälso- och sjukvård då, som det lätt hamnar på, det är 80% av VGRs verksamhet, men ungefär 20% av en kommuns verksamhet. De har många andra utmaningar de måste lösa också, som är deras core business, om man kan kalla det så. Och det vi har gjort i projektet, det är att vi har, förutom det här att vi har bestämt oss för vad vi menar när det gäller identitet och behörighet, så har vi också då skickat ut ett antal frågor till kommunerna där de får ställa, svara på, till exempel om man nu har en personlig e-identifikation, ett e-ID. Kan man som organisation ställa krav på att de har en sån när de börjar som anställda? Eller ännu värre, om de redan är anställda, kan vi ställa det kravet i efterhand då? Till exempel. Och så har vi ett 20-tal sådana här frågor vi ställer. Och det roliga är att svaren blir ju väldigt olika. Man gör de här jämförelserna med körkort och så vidare. Man för ett resonemang. Och så vill vi bara visa på var vi står någonstans, så att vi vet att vi gör rätt val. Vi har också byggt då en POC. Så vi har i Göteborgs stad en IDP som är kopplad till HSA, som kan SITS, som kan Freja e-ID och som kan mobilt bank-ID. Som faktiskt går att logga in på, så den skapar en samhällsbiljett. Nästa steg är att koppla den till SAMSA, heter en tjänst som är då för samordnad planering mellan kommun och region. Och även då individuell planering, SIPPAR, där man gör den här då. Och då vill vi koppla den till en befintlig tjänst för att visa att det här faktiskt funkar då. Och vi har massor med personer från regionen, en hel del personer från kommunerna. Vi har med oss folk från Sambi, från Inera. Per som var här förut, han är i alla fall med i gruppen och får materialet för att hitta en bred förankring i det här projektet. Och så ska vi köra en del tester då, framförallt då på de här delade enheterna. Glömmer den av en identitet när man byter användare och alla de här sakerna. Och det är kanske det här man inte pratar så mycket. Vi har pratat mycket idag, det har varit väldigt hög nivå av referensarkitektur och det är regler och ramverk och sånt där. Men för de människorna jag möter i projektet då, som ska göra det här, så finns det inga stålar, det finns inga resurser. Och det är ganska basala krav som måste funka på det sättet de bedriver hälso- och sjukvård. Så det blir helt andra utmaningar. Men vi, i projektet har vi i alla fall vänt det här lite arga, det lite tvära sättet till att vara ganska positivt nu. Så man tycker att det är roligt att vara med, och man kan också se nyttan med det. Och man ser att det här skulle ju faktiskt kunna bli riktigt bra. Och man ser också då att ja, mobilt bank-ID kommer nog aldrig att funka för våra läkemedels- och hälsotjänster. Men vi har ju stadsbyggnadskontoret, vi har ju tidrapporteringssystem, vi har massor med andra system som det absolut skulle funka på. Så varför inte ha det här tillsammans då? Och man utgår nästan uteslutande från, är det förvaltningsbart? För det vi vill göra i projektet är ju bara bygga någon plattform för enkel och säker inloggning till en tjänst eller flera tjänster. Ja, det var vad jag hade. En applåd för dig. Det här är också väldigt inspirerande att höra. Jag tror det här måste ju vara det största projektet av sitt slag där man erbjuder konkret infrastruktur också till så många kommuner som kanske inte kan lösa det här själva. Ja, det kanske det. Jag vet faktiskt inte. Vi har ju hört en hel del, och det är ju svårt att jämföras om vi har FEM och SDV. Det är ju rätt stora projekt också. Men de gör ju så mycket annat. Det här är ju fokuserat på just den här frågan. Ja, precis. Hur stor andel av de här 49 kommunerna är det som använder den här infrastrukturen? Är det alla eller en andel? Tanken är ju att det ska vara alla. För att där är ju framtidens vårdinformationsmiljö är ju en drivande faktor i detta. För där har man ju kravställt på att det ska gå till på det här sättet. Men utan egentligen att ha plattformen på plats då. Och man pekar ju utanför lite grann då att vem ska nu lösa det här i Västra Götaland då. Just det. Och
Det här är ju en del i det, det är ett sätt. Sen får vi se om det är det här som blir implementerat eller om det blir något annat som blir implementerat. Men vi tar i alla fall fram ett underlag då, ta ställning till. Och John, vi kommer få höra mer av dig, för du blir kvar nu på paneldebatten. Jag tänker att vi bjuder upp de övriga så vi kan diskutera lite grann kring dagens grand finale, för det är det det handlar om.